Idag ska vi göra tassar till stolar. Jag tänkte göra till sån här matstol från IKEA. Då blir det så här. Så inte skrapar i golvet och så blir det lite gulligt också. Du behöver sax, nål och svart tråd så vi kan sy mellan trampdynorna. Färg till vad du vill ha på undersidan och färg till översidan. Virknål 4,5. Vi börjar med att göra en magisk cirkel. Och i den så ska vi göra 12 stycken stolpar. Första stolpen är 3 lösa maskor. Så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 och 12. Sen drar vi ihop en smygmaska här. Sen gör vi 2 stycken lösa maskor. I nästa så ska vi göra 5 stycken stolpar, fast inte göra dem helt. Där är en stolpe. 2 stolpar. 3 stolpar. 4 stolpar. 5 stolpar. Och så igenom. En lös maska. Och en fast maska här. Samma igen. 5 stycken stolpar här. 1, 2, 3, 4, 5. Dra igenom en lös och sen en fast maska och sen sista gången. 1, 2, 3, 4, 5 och så dra igenom en lös maska. Sen gör vi fasta maskor hela vägen hit. Fasta maskor hit. På varje topp här så gör vi 2 stycken fasta maskor. En emellan, 2 stycken, 2 stycken. Två stycken uppe på och en emellan. Sen gör vi fasta maskor till mitt bak. Byter vi färg. Här kan vi fästa.
Så fortsätter vi göra fasta maskor. En i varje. Det är en i varje så här, i så många varv som du vill. Jag gjorde 6 varv tyckte jag blev lagom. Och nu innan vi gör den för lång så ska vi sy på det här emellan trampdynorna. Det är bra att göra nu medan det är lite lättare att komma åt. En på varje sida. Och sen fäster vi tråden. Bara fortsätt så här. Runt och runt. Tills den blir så hög som du vill ha den. Jag tyckte 6 varv passade. Till sån matstol från IKEA. Man kan göra jättelångt så att det blir hela benen. Jag gjorde så i 6 varv. Jag gör 6 stycken sådana här varv. Tills vi kommer till mitt bak. Då gör vi 2 stycken smygmaskor. Så att det blir ett bra avslut. Sen klipper vi. Och sen fäster. Så då är jag klar med mina 4 stycken. Jag tycker de blev jättesöta. Det blir perfekt så att det inte repar golvet. Det samlas smuts. Här på. Passar säkert på vanliga stolar också.